Det här är första videon på TX10. Skönt att inte ha någon fisk eller fiskgrubb i effekten. Kolla mycket som är med hela hissdörren. Det står såhär där. Jag har inte hunnit prova kameran i vatten än. Ljudet blir lite mer brusigt ett tag också. Men så provar ni vatten ikväll. Efter att filma lite hissar med honom. Jag har inte hälsat på. Oj, sorry. Ja. Jag glömde bort det, mormor. Det var inte meningen. Så, det var provturen nya kameran. That's it.